Hans Carstensen heter jag. Jag är romanförfattare och romancoach och jag har coachat tusentals romaner under mina år som romancoach och idag ska jag coacha din roman. Kollar du på det här klippet så kommer du bli 5 bättre som författare. Bara en sån sak. Innan vi kör igång, ta och prenumerera så missar du inga avsnitt. Det är en väldigt bra investering, skulle din advokat säga. Okej, okay, vad ska vi göra idag? Idag ska vi få läsaren att känna känslorna. Få läsaren att känna känslorna. Det är ju det som är hela grejen med litteratur. Det är ju läsaren som ska känna. Vi författare, vi vill gärna få läsaren att känna genom att berätta hur läsaren ska känna. Till exempel, vi beskriver en protagonist som tänker Åh, oh, jag har sån ångest, jag mår så dåligt, eller jag är så nervös, eller jag är så kär. Men det funkar sällan särskilt bra. Läsaren vill inte bli pådyvlad att så här ska du känna. Läsaren vill känna själv. Det är först när läsaren blir skrämd som det blir läskigt. Det är först när läsaren blir nervöst som det blir lite darrigt. Det är först när läsaren blir kär så det blir en kärleksroman. Det där kan vara väldigt svårt att förstå. För när man vill skapa en kärleksroman eller en kärleksfull relation så är det ju så väldigt lätt att bara sätta in två människor där och sen så låta dem kramas och kyssas och säga att de älskar varandra och och skiljs de därifrån. Men det är inte särskilt spännande. För det första när det gäller kärlek så som kanske är det svåraste att gestalta i en roman, i en berättande text. Men för det första ska du få läsarna att investera i en kärleksberättelse, att ta till sig en kärleksberättelse. Så måste läsaren unna protagonisten att bli kär. Katarina Keri gör ett jättebra jobb i romanen, som också blev August nominerad tror jag. Ingen grekisk gud precis. Där en kvinna blir kär i en man. Och vi läsare unnar den här kvinnan, den här unga kvinnan, att bli kär i den här mannen eftersom hon har det så kärlekslöst hemma. Man pratar inte med varandra om känslor och det är ganska hårt. Då. Hon är lite halvt ensam i skolan. Och vi känner att när hon blir kär i den här mannen så känner vi att ja, det är precis det hon behöver, vi unnar henne verkligen det. Vi vill det, vi vill vara med om den här kärleksresan. På samma sätt när en karaktär eller en protagonist blir nervös vill vi läsare bli nervösa. Vi vill känna hur det liksom dallrar runt omkring oss. Thomas Kempe till exempel som har skrivit en novell som heter Anneli. Anneli är väldigt utsatt i ett killgäng. Men vi får inte en enda tanke från Anneli där hon tänker, gud vad jobbigt det är nu, åh vad hemskt det är. Nej, det enda vi får är det här killgänget och deras jargong. Så att vi blir Anneli. Vi blir den här utsatta personen mitt i det här rummet. Så återigen, det är vi läsare som ska få uppleva. Författarens jobb är att bana väg för läsarens upplevelse. Om vi läsare ska bli skrämda till exempel. När en protagonist går igenom en mörk gränd. Då krävs det två saker. Dels så krävs det att vi får en förförståelse för den här gränden. Att den här gränden får en historik av läskighet. Saker och ting har hänt i den här gränden tidigare. Efter det så krävs det ju att när protagonisten, eller den här tänkande karaktären, går igenom den här gränden så måste vi få uppleva det som den här karaktären upplever. Och varför pratar jag om det här så noggrant? Jo, för att det här är din övning nu. En tudelad övning som består av ett och två. Och i den första övningen så ska du ge oss förförståelse. Du ska ta och beskriva någonting som har hänt i den här gränden. Något fasansfullt som har hänt i den här gränden som gör att om jag ska gå in i den så förstår jag att jag måste vara på min vakt. Och som vanligt, tycker du att du behöver mer tid, pausa här, gör övningen och titta på fortsättningen av klippet så småningom. Okej, nu är det dags för övning nummer två. Du har beskrivit hur den här gränden, att någonting har hänt i den här gränden för några år sedan som gör att vi förstår att den där ska vi akta oss för. Nu. Föreställer du dig att du går igenom den här gränden. Och du ska beskriva det som du ser i den här gränden enbart och försök sätta fokus på sånt som är lite laddat. Du ska inte skriva ut några känslor. Du skriver ut ifrån dig, ifrån jag och du går i den här gränden på natten. Den är helt öde. Du är ensam och du beskriver vad du ser i den här gränden helt sakligt. Mm. Hur gick det där? Det kan vara svårt att bara beskriva saker och ting sakligt. Det är jättelätt att man vill lägga in känslor till höger och vänster för man tror att om jag lägger in massa känslor och talar om att det är läskigt då kommer läsaren tycka att det är läskigt. Men det kan faktiskt få motsatt effekt. Låt läsaren uppleva läskigheten. Det ska bli spännande att se hur det där gick och vilka lösningar ni kom fram till. Mejla dem gärna till mig. Min mejladress finns här nere i informationsfältet. Ja, hörni. Att få läsaren att känna känslorna, det är ett av de stora tricken när man gestaltar någonting, när man skriver en berättelse. Hoppas ni blev lite klokare av det här. Och eh, lycka till med romanen.